Blandade uppgifterna då, både för matte 2A och matte 2B i Holmströms bok. Ska vi se om vi kan lösa de uppgifterna. Ska vi se. Den är ekvation. Ska lösa den. Så om vi tittar på 15i minus 10 är lika med 11i minus 30. Och då vill jag samla alla i, den minsta som jag ska flytta. Så om jag subtraherar båda led med 11i så får jag den här till 0. Så har jag 4i minus 10 är lika med negativ 30. Och sen om jag ska addera båda led med 10, så den här blir 0 också. Så 4i är lika med negativ 20. Och sen den multiplikation, så jag måste dividera båda led med 4. Så att i är kvar ensam. Då har jag negativ 5. Och ni kan testa hela tiden om det funkar med ekvation från början. Så 15 multiplicerar med negativ 5 minus 10 är det lika med 11 multiplicerar med negativ 15 minus 30. Okej? Så prova den. Det här är ju negativ 75. Så tar jag med 10 är lika med 15 multiplicerar med 11. Där är 165. Av 15. Av 5, inte 15. Åh. Inte 15. Det ska vara 15. Det ska vara negativ 5 där. Så det ska vara negativ 55 minus 30. Så ser ni att negativ 85 är lika med negativ 85 där. Då har vi gjort vårt uppdrag rätt då. B har vi 100 är lika med 20i, så tar jag med 10. Så om vi adderar båda led med 10, så är det 110 är lika med 20i. Så om vi dividerar båda led med 20, så har jag i är lika med, om jag räknar den här, 11 dividerar med 2 är 5,5. Det är samma sak där också, ni kan titta. 100 är lika med 20 multiplicerar med 5,5 minus 10. 110 minus 10 och det är 100. Okej? Okay? Det är det rätt.